8, 9, 10, nu kommer jag! Hallå, hallå! Edron, jag är här, Edron. Ingen bryr sig om dig, Frodo! Jag ska för sjutton slå dig i ditt Walalalalalala! Vi är med! Walalalalalala! Era mammor! Går ut i skogen och luktar kort! Walalalalalala! Var är ni? Edron. Pappa. Vad är det? Är du min pappa? Jag dog. Skogen är farlig för alla. Som ni känner lukten av korv, spring i väg. LOL! Walalalalalala! Vill ni komma in? Det är klart vi vill komma in. Det får ni inte, skitungar. Det är den vi får! Walalalalalala! Var är ni? Hallå! Jag ska inte hitta er! Edron. Frodo, ingen gillar dig. Jag gillar mig. Nej, Frodo. Nej. Pappa. Jag dog. Är du min pappa? Är du min pappa? Är du min pappa? Då vann jag, kurragömma då alltså. Yates, mate!